Ja, då var den här avbetad eller avklarad helt och hållet. 212 trappsteg och 4 avsatser för vila. Nej, det blev väl att jag stannade och filmade lite grann på olika avsatser. Men det kändes i kroppen när man väl hade kommit upp. Ja, det är magnifikt. Ja, det är egentligen otroligt att man har gått hela den vägen upp. Ja, jag har en liten bit kvar ner förresten. Så jag befinner mig på 39 steg kvar och går ner. Med en magnifik utsikt uppe från högsta trappan. 212 trappsteg senare. Ja, det är man här uppe. Pallar du med det? Jag gjorde det. Ja, utsikten är över hela Åkersberga. Jag bor där borta någonstans, men man kan inte se in till mig och det är jag tacksam för. Jag var med kan man säga. Alltså det här är liksom livet på en pinne. Solen skiner, 20 grader varmt. Ja, jag sitter här uppe på toppen av högsta trappan. Jag har mött en och samma kvinna. Hon har kommit 2 gånger i trappan upp och nu är hon på väg ner för andra gången. Eller tredje till och med. Sagt jobba, kriga på. Jag ska ta och dricka en läsk. Förlåt, kanske osunt, men jag är törstig. Jag torr i näbben och gått upp här. Och sen ska jag gå hem. Någon kilometer bort bor jag. Det här var allt för Hjälbys. Jag vill tacka en gång att ni kollar på min kanal. Och jag inspirerar er med sån här grej ut i naturen. Leta upp något sånt här. Bor ni i Åkersberga, Österåker, Täby eller var som helst. Så bege er hit till Hackstaberget, Hackstatrappan. Det är värt det. Ta med picknickkorgen. Det finns grillar precis överallt, grillplatser. Det här är till mig för jag mötte en gammal farbror i trappen. Han satt och vilade någonstans på hälften. Han kom uppifrån. Farfar, starkt jobbat. Det var allt.